Vinst här mot Almtuna, sista chansen och ni tog den. Hur var den här matchen? Jag tycker vi kommer ut precis som vi vill. Vi tar lite många utvisningar, men vi spelar riktigt bra i boxen idag och vi ger dem inte chansen att komma in i matchen, och jag tycker att vi gör en riktigt bra insats. Själv är jag väldigt förtjust i boxplaymål och du hänger rätt idag. Berätta om det. Ja, jag fick pucken där nere, eller stötte till mig pucken till mig själv och så att det var tre av deras forwards lågt och bara kände mig bra. Pigg i bena. Och så skrek Daggen med sig backen lite där på kanten och då såg lite stapplig ut backarna. Då tog jag chansen och gick igenom där. Så istället för 3-2 blev det 4-1. Hur viktigt var det? Ja, självklart var det viktigt, men ja, vi gav dem inte chansen i deras powerplay heller, så det hade nog inte blivit 3-2. Men du uppe på läktaren hördes det mycket snack om att du har väldigt bra fart nu. Vad är det som har hänt? Ja, det har ju inte hänt något speciellt. Hänger väl, har haft mer självförtroende i mitt anfallsspel och följer med lite mer kanske. Hoppet lever, de andra resultaten gick vägen, så hoppet lever i allra högsta grad på tisdag. Vad tänker du inför Oskarshamn hemma? Ja, det är den matchen vi fokuserar på nu och vi gav verkligen den här chansen nu och vann den här matchen 5-1, så ja, vi får fokusera på Oskarshamn och vinna den matchen också. Hur spenderar du kvällen då? Jag är ganska trött, bara tar det lugnt.